Hejsan, jag heter Jörgen Grubb och jag är ordförande här i Sverigedemokraterna i Malmö. Idag har jag med mig en av våra kandidater till kyrkovalet den 17 september. Jag säger välkommen till Lisbeth, du har ju placering nummer ett på vår lista. Välkommen. Tack för det, Jörgen. Tack, tack. Varför ska man rösta på SD i kyrkovalet? Jo, därför att vi är det partiet som värnar mest om våra kyrkliga traditioner. Våra förfäders drömmar ligger i kyrkorna. Och vi måste bevara någonting som har satt alla de fina värderingar som har gjort Sverige till det utmärkta land det är idag. Okej. Och vilken är din viktigaste fråga? Det handlar mycket om kyrkoskatterna. Mm. Det finns ju enorma skatter inom kyrkans värld. Det är altarsilver, det är målningar och det är freskor. Och det är hela vår kultur sedan 1000 år tillbaka. Vi måste bevara det till våra barn och se framåt till våra barnbarn att denna skatten inte försvinner utan finns kvar. Mm, absolut. Och ett slutord från dig, Lisbeth. Gå och rösta. Rösta på SD, för vi värnar om våra traditioner. Och om du tvekar att rösta, så tänk på dina barn och barnbarn och deras framtid. Det är ditt land och din kyrka. Mm. Tack så mycket. Tack. Tack.